till just Jerusalem där vår utrikeskorrespondent Samir Abueid finns på plats och rapporterar den här vad som ser ut att vara en väldigt vacker morgon i Jerusalem. Men jag måste börja fråga, hur är läget just nu efter kvällen och nattens oroligheter? På ett sätt så pågår livet precis som vanligt. Det tror jag ni kan se här bakom mig. Just nu så står jag i Gamla stan i östra Jerusalem som ni precis pratade om. Men det har ju varit protester, delvis våldsamma, de senaste dagarna. Och igår kväll så sköts det raketer från Gaza mot Israel. Och Israel svarade med flygattacker. Och det var minst 14 personer som skadades. Så att det har skett en eskalering och en upptrappning. Och människor är oroliga för att vad som helst kan hända här egentligen. Ja, Jerusalem är ju en stad som är van vid att befinna sig i världspolitikens centrum. Men hur påverkar stämningen när det blir extra utsatt? Alltså jag skulle säga, jag har ju varit här och rapporterat väldigt mycket de senaste åren. Det är alltid spänt här och det beror ju bland annat på då att här där jag står nu då, inne i Gamla stan i östra Jerusalem, så är det ett palestinskt område, men det ockuperas av Israel. Och här så ser man ganska ofta så kommer det förbi soldater här. Det är israeliska soldater som kontrollerar den här delen av stan. Men människor som jag pratar med, många israeler, de var ju väldigt glada när de hörde här om dagen då att USA och president Trump erkänner Jerusalem som Israels huvudstad. Många israeler, de ser Jerusalem som Israels eviga och odelade huvudstad. Men palestinierna, de blev ju upprörda, för de vill ju se Jerusalem som sin framtida huvudstad, och speciellt då att den här delen, östra Jerusalem, som är arabisk, att den ska ingå i en framtida palestinsk stat. Så att en del palestinier, de hoppas på en tredje intifada, att de här upproren ska växa och bli stora. Andra, de känner en viss uppgivenhet. De tror inte att protester kan leda till någonting och hoppas att livet ska pågå som vanligt, att kanske då fredsförhandlingarna kan komma igång istället. Om man lämnar för ett ögonblick dagspolitiken och betraktar Jerusalem utifrån stadens själ. Väldigt många som har varit där blir ju betagna eller påverkade. För de som inte har varit där, hur skulle du beskriva Jerusalem och den stämning som är där? Alltså, nu så den här politiska konflikten och krigen och konflikterna påverkar ju såklart Jerusalem som stad. Men samtidigt som du är inne på, det är också en fantastisk plats att vara här. Speciellt att vara här inne då i Gamla stan, den här historiska staden som vi har hört talas om så mycket då, i tusentals år, över 2000 år. Och den här platsen då, den är ju inte stor, men den är då helig för de tre stora världsreligionerna. För judar, för kristna och för muslimer. Men det som gör det här, som ni var inne på, du och Marcus också, det som gör det här så otroligt svårt, den här konflikten så svårlöst, det är för att här inne så ligger ju faktiskt de heliga platserna bokstavligt talat på varandra. Så att liksom, hur ska man lösa det här? Det är både speciellt Israel och Palestina gör anspråk på samma bit av mark. Och jag, till skillnad från er kanske, så jag är ganska pessimistisk. Det finns ingen fredsprocess här. Den har varit död i flera år. Det ser ganska mörkt ut tyvärr. Ja, vi får lämna dig med den dystra prognosen som inte minst också FNs säkerhetsråd verkar skriva under på. De kritiserade ju möte igår och sa att vi är 14-1 när det gäller Trumps uttalanden kring Israel-Palestina-konflikten. Tack så mycket, Samir Abueid, för din rapport ifrån Jerusalem den här decembermorgonen.